Fantastisk. Vi har jo nåde til hjelp i alle ting. Og jeg skal ha nåde til hjelp også på økonomi, har jeg tenkt å dele. Det snakker vi ikke så mye om. Det er et av mine favorittemaer. Jeg elsker å snakke om det, for det er så jätteviktig, for du kan ikke kjenne både Gud og mammon, men hvis du kjenner Gud, så kommer du ha masse penger. Det er bedre å være rik og frisk enn sjuk og fattig. Det var ingen som hørte det. Det er bedre å være rik og frisk enn sjuk og fattig. Det er mye bedre å være rik og frisk enn sjuk og fattig. Varför, hur vet jeg det? For jeg har vært fattig og vært sjuk. Og jeg skal love, det er mye bedre å ha cash enn ikke å ha cash, og det er mye bedre å være frisk enn ikke å være frisk. En del kristne blir irritert på sånne saker. Det har vært mitt statement på Facebook i mange år. Det er mye bedre å være rik og frisk enn sjuk og fattig. Og det sier jeg ikke for å legge en byrde på, men Gud ønsker at vi skal fungere i det her også. Jeg har også med meg, vi har laget noen sånn, Torke laget noen DVD-er og MP3-er. Så det går å bruke både på DVD og MP3. Og det ene handler om Bibels økonomi. Så det kommer ikke gå gjennom de 6-25-minutters lektioner. Og den andre er frelsens goder, som kommer inn på helse og allting. De ligger der bak, koster kun 130 kroner. Superbilligt. Amen. Nå har vi delt mye hjerte. Hur kan man dele hjerte med økonomi da? Ja, det er veldig viktig. Vi har jo treffet venner her, Ulf, vet du, vi gikk jo på Livets Ord sammen i 85, sammen med Levi og Laila. Og det er klart, jeg ble frelst nyårskjellen 84-85, eller frelst og omstøpt, helbredet ryggen, og så gikk jeg på bibelskolen da 84-85. Og det er klart, du hadde jo ikke så mye cash da, jeg var eldst av 7 søsken, så det er klart, de bodde jo 6 hjemme, så de hadde jo nok å forsørre dem. Så du gikk halve tiden på skole og litt jobb. Men det er klart det er å lære seg å forvalte det lille du har. Bruke det du har, for Gud ønsker at det du har skal forøke seg. Gud ønsker at du skal ha mer enn nok. Det er hans nåde, stemmer ikke det? Gud ønsker at du skal ha fremgang i alt, du skal være ved god helse, som din sjel har det godt. 3. Johannes 2. Så det er hva Gud ønsker, at du skal ha det godt i alle ting. Men det er som din sjel har fremgang. Så det starter her oppe i skallen din med sinnesfornyelse. Hvordan tenker du? Hvordan ser du? Og så videre. Og andre Korinterbrevet, bare ta noen skrifter i starten nå, før jeg kommer videre på Livets Ord. Andre Korinterbrevet 8-9. For dere kjenner vår Herre Jesu Kristi nåde. Hva kjenner vi? Vi kjenner vår Herre Kristi nåde. At han som var rik, han hadde alt. Han ble fattig for at vi ved hans fattigdom skulle bli rike. Og det er ikke penger det snakkes om, sier noen. Det snakkes om at Jesus ble åndelig fattig. Det er det verste jeg har hørt. Det er som å spytte Jesus i ansiktet. Jesus var 100% perfekt. Han var ikke åndelig fattig. Og hele kapittel 8 og hele kapittel 9 handler om innsamlingen til menigheten. Så Jesus snakker om at hans nåde er at han var rik, ble fattig for at vi ved hans rikdom skulle bli rika. Ved hans fattigdom skulle bli rika. Varför skulle vi bli rika? För vi skulle bli rika på gaver. Vi skulle bli generösa. Det är inte att vi ska bygga upp ett kongerike i oss själv. Men vi ska vara kanaler. Jag drömmer om kristna miljonärer på att ge. Alla ska ge. Vet du. Det har vi snackat om med Lina i alla år. Tänk att kunna skriva ut en check till en evangelist som har en kampanj. 200-300 000. Det blir en frälst 100-150 000 på den uka. Tänk att skriva ut en check och sända den. Det hade ju varit ok. Det har vi ikke kommet ennå. Vi har vært på ganske bra og sendt ganske mye cash, men vi har ikke kommet dit ennå. Men det kommer. Så det å tenke og drømme og leve annerledes, for Gud ønsker også overflod og nåde, så at vi har mer enn nok med økonomi. Er du enig i det? Hva stille er fjøsen i dag? Ja, så Gud ønsker vi skal ha mer enn nok. Men jeg gikk på bibelskolen da, så hadde jeg 2000 inntekt. Skolen kostet 600, leien kostet 400, busskortet kostet 200. Så jeg hadde utgift til, jeg hadde 1400 kroner, så jeg hadde 600 igjen. Det er ikke så mye å leve for. Det var jo mer da enn det nå. Men da lærte jeg meg tidlig, for det hadde jeg lært meg hjemmefra, for jeg oppholdt i kristet hjem. Da tog jeg de 200 hver måned som var 10% av den inntekten som var. Jeg ikke sier at du skal gi sånn og sånn, ikke sett prosent på det, men det var sånn jeg gjorde det. Ok? Så jeg sa til Gud, her er de 200 hver måned. Og de gikk på grøt,
havregrynsgrøt, makaroner og bearnaisesås, fantastisk godt. Det er digg. Men du vet det nå, det er klart du spiller ikke så stor roll hvor du spiser, bare du har litt i magen. Jeg hadde mat alle dager rundt et en par i året. Jeg så ikke så jättemycket mirakel økonomisk. Det er veldig viktig for oss å tenke på at det skal komme fort, men det kommer ikke alltid fort. Spesielt ikke på økonomi. Jeg vet ikke hvorfor økonomi er det vanskeligste, men det er på en måte der en litt lengre høstperiod. Det tar litt lengre tid før høsten kommer inn. Men det året gikk kanonbra allikevel. Flyttet til Norge. Det er klart, da var Sverige på topp. Norge i 88, det såg ju knappt ut, vet du, så kom jag hit och se vad som har skett. Det är ju helt fantastiskt. Ja. Nu är Sverige på botten och så där Norge på topp, så det vad sa ni? Tack. Nej. Det är kalla som tål såna vitser, men det är därför jag tar dem. Men jag träffade Line. Vi hade ingenting. Men det gör ingenting om du har någonting när du har Herren, för det är han du sätter dig lite. Vi känner vår Herre Jesus Kristi nåde, han är med. Han hjälper till, han bygger upp, han tar steg för steg. Och du satt till att förvalta det lilla du har eller det mycket du har. Och det ska växa. Både för din egen, för Gud önskar att det ska gå gott för dig också, känner du? Så han önskar att det ska flyta för dig, men att du är en kanal. Det är det som är drömmen, att du är en kanal för Guds välsignelse. Men jag mötte Line då 7 mars. Vi blev sammen 12 mars, förlovade oss 4 april och gifte oss 5 maj. Det tog 7,5 veckor. Det är sånt man gör, känner du. Finner du något bra så tar du det för någon annan talar. Det är jätteviktigt. Och jag fann något väldigt bra och vi har varit gift i 27 år. Men vi lärde oss tid att leva i det här, ta tag i det här. Skulle flytta då efter några år från Stavanger där vi bodde till Brønnøysund från Lines hemplats, till Lines hemplats. Och så fick vi ett bud på huset vi hade där. På 650,000, en liten leilighet. Men så hoppade de av som köpte det. För det skulle byggas en parkeringsplats rätt föran stuvvinduerna. För de hade en sån här, skyddsrum som de skulle laga en idrottshall. Och parkeringsplatsen skulle då vara rätt föran våra stuvvinduer. Så de hoppade av de som köpte det. Och vad gör vi då? Flyttar självsagt. Så Line sa bara, spelar ingen roll vad som sker, Satan, vi flyttar uansett. Amen. För det är han som har sagt att vi ska flytta och vad som sker under vägs. Det har ingenting. Gud säger inte att allting ska flyta på en banan. Så du ska skli genom livet. Det är inte det som står. Många problem har den rättfärdige. Men Herren räddar honom genom allesammen. Yes. Så du ska inte läsa första delen. Du ska läsa sista delen. Hade Gud haft det här på upptak istället för skrivet ner. Många problem har rätt för det. Men jag räddar han genom alla. Så du ska veta vad du ska ha fokus på. Du dricker första delen, det sista delen. I världen lider ni betryck. Ja, det var det jag sa, vi lider betryck. Men var vi gott mod, sa Jesus. Var frimodig. Jag har segrat över världen. Hur svårt kan det vara? Så du ser på fel ting, känner du, men det är så jobbigt. Du vet inte vad jobbigt är, känner du. Paulus hade det jobbigt. Paulus var stenad till döda, han var sönderpiskad, han var söndermosad, han var inte god i kroppen alltså. Men han sa, vår trängsel här nere, den är kortvarig och lätt. För vi har det inte fysiska, det är synliga för dig, vi har det synliga för dig. Om han kunde säga det, jag tycker du har varit i närheten av Paulus för att säga det sånt. Men det är lite vad du ser på, vad du är upptatt av. Kan du inte säga amen så säger oj. Det där var väldigt bra. Men vi då flyttade likväl, hade inte fått sålt huset. Flyttade till Brønnøysund. Så på sommaren när vi var på ferie hemma hos mina föräldrar i Varberg så fick vi en telefon och någon köpte det för 600 så vi tappade då 50,000. Och det är kul. 50,000 är ju bra med pengar. Vad gör du då? Du säger tack Gud, jag ska ha 7 gånger tillbaka. För när tyven blir ertappet så ska han betala igen, känner du. Och vi byggde hus i Brønnøysund, sålde det 4 år senare. Och då hade vi tjänat 400,000 på det huset. Och gav vi då 50,000 till menigheten så var det 350,000 igen. Då hade vi fått de 7 gångerna tillbaka. Det har skett om och om igen. För Gud är en som ger tillbaka. Gud är en som lönner. Gud vill att du ska ha mer än nog. Andra kunde inte behöva ni säga detsamma om ekonomin. Och
vers 5. Derfor fant jeg det nødvendig til å tilskynde brødene til å dra i forveien for at du skulle samle inn en gave. Vers 6. Men dette sier den som sår sparsomt skal også høste sparsomt, men den som sår rikelig skal også høste rikelig. Og det er ikke summen som er sparsom eller rikelig, det er hjertet ditt som er sparsomt eller rikelig, ok? Om du har en hundring og gir 90, så er det veldig, veldig generøst, eller hur? Men hvis du har en million og gir en 10, så er du ganske gnien. Så det har ikke med gaven størrelse å gjøre, det er ikke det vi prater om. Men det er hjertet. Hva har du hjertet någonstans? Hva ønsker du? Min økonomi skal være til kanal for alle sammen. Mange skal bli velsignede. Men Line, vi hadde da fått Madeleine, så hun sluttet jobb, eller hadde permisjon. Og det første som skjedde når vi flyttet, jeg var selger. Alltid vært selger og forkynner i alle år, unntatt siste året. Og det som skjedde første måneden i mai der oppe, så slog jeg alle rekord jeg hadde gjort tidligere på 2 år. Så den måneden så hadde jeg min lønn pluss Lines lønn pluss Lines lønn den måneden. Og så fortsatte det bare etterpå. Og det er jo jättekul. Vi hadde ikke så stor menighet der oppe i Brønnøysund, ikke det store plasset, det er et litet hål. Det er litt større, det bor 7500, så det er ikke bare et litet hål, men er du fra Stockholm så er det et litet hål. Så det er ikke den store plasset, vi var ikke så stor menighet, men vi hadde noen mulighet, så vi hadde mellom 30-40% av menighetens økonomi, kunne Line og jeg gi. Så varför skulle jag ha det? Varför? Jo, för jag skulle vara en kanal för att vara en välsignelse för att bygga någonting för Herren. För det är ju inte min ekonomi, det är hans ekonomi. Det är han som är min kilde. Och ser vi det i samma kapitel här i vers 8, för andra skrift på 8-9. Och Gud är mäktig till att la all nåde för upp den här. Till att ge dig all nåde i riklig mål. Vad du ska ha nåde i riklig mål. Nåde till hjälp. Så Gud är mäktig till att ge dig all nåde i riklig mål. För att det är det alltid och i alla ting kan ha allt det tränger till. Och ha överflod till all god gärning. Det är vad Gud önskar. Det är vad Gud drömmer för varenda sitt troende. Du ska ha så mycket nåde. Så att du har så för mycket av alla ting. Så du har mer än nog av alla ting. Och i överflod kan vara med och ge till all god gärning. Det är det som är poängen. Så det är nåde också för ekonomi. Amen. Nåde för ekonomi. Gud vill att du ska ha mer än nog. Det ska vara överflod på alla ting, på alla plan. Men det startar här uppe. För Gud önskar att du ska ha framgång i allt. Som din själ har framgång. Men det startar här uppe. För du kommer inte bli välsignad. Du är välsignad. Men det är inte alltid du känner det. Men du är det allikevel. Du är välsignad. Och sen vad gör jag då? Då tror jag på det. Och när du tror på det så börjar välsignelsen att flyta. Du stolar på att det han har sagt är sant. Jag är ju välsignad, så vad jag än gör så är jag välsignad. Var jag än går någonstans så är jag välsignad. När jag kommer så är jag en välsignelse. Var jag än går så är jag en välsignelse. Det samma med dig. Var du än går så är du en välsignelse. Du är den välsignade i Kristus, för Kristus bor i dig. Så du är den som kommer med välsignelse. Går du på en restaurang så är du välsignelse för restaurangen. Går du på Rema så är du välsignelse att du går dit. Du kunde gått på Kiwi. Du måste se dig själv som en välsignelse. Där du handlar så välsignar du den stället. Ja, men sån har jag aldrig tänkt. Nej, men begynn att tänk sån då. För du brukar din ekonomi på Rema eller på Kiwi eller på Coop eller vad det nu är någonstans. Ja, så då är du en välsignelse på det stället. Så du är en välsignelse. För någon annan. Ja, sånn har jeg ikke tenkt. Nei, men begynn med det da. Ja, du er en velsignelse. Nå når du kommer hit, det er en velsignelse for mysen. Mysen har sikkert tjent litt penger på at dere har vært her de her dagene. Handler kanskje noen ting. Handler på kiosken her inne, eller for å se på Oppsal Café. Det er en velsignelse for Oppsal Café at du har vært her. Og det, takk Gud for at de har vært her og hjelpt oss at vi har fått mat også. Eller hur? Ja? Så de har vært en velsignelse for oss, og vi blir en velsignelse for dem. Og så blir det cash igjen for menigheten her når vi drar. Så Gud ønsker at du skal ha mer enn nok. Altid mer enn nok. Så for noen år siden så flyttet vi hit ned til Skedsmo. Jeg har mye, mye, mye å fortelle om hvordan Gud velsigner, hvordan Gud kan hjelpe.
For Gud vil alltid hjelpe deg. Du kan ha en kilde i dag, men en annen kilde i morgen. Men ikke vær opptatt hva den kommer ifra, vær opptatt med han som er den som kommer med kilden. Eller hur? Det er alltid Jesus som er den som gir nåde. Det er alltid han som velsigner. Sen kan det være perioder der det er mindre, det er ikke det som er poenget, og andre perioder du har mer, det er ikke det som er velsignelsen, hva du har på konton har ingenting med velsignelse å gjøre, sånn sett. Amen. Velsignelse at han er med deg, det er det som er velsignelse. At han er din kilde, det er det som er din velsignelse. Ta Elias i 1. Kongebok 17, da sa Gud at jeg skal bare ta det kjapt, for han hadde en kilde. Så sant Johannes, 1. Kongebok 17, så sant Herren lever, for hans ansikt er det jeg står. Du skal ikke hverken være dog eller regn disse årene ute etter mitt ord. Så kom Herrens ord til ham og sa, gå bort herfra og ta veien mot øst. Gjem det ved Krittbekken rett foran Jordan. Det skal bli slik at du skal drikke av bekken, og jeg har befalt ravnene og gi deg mat der. Så Gud kommer forsørre, nå skal du drikke der, så skal du få ravnene og komme med mat til deg. Det kommer være din kilde nå. Det er det som kommer å forsørge deg, og jeg kommer gjøre det på den måten. Ravnene kom til ham med brød og kjøtt om morgenen, og med brød og kjøtt om kvelden, og han drakk jo bekken. Men etter en tid skjedde at bekken tørket inn, for det kom ikke noe regn i landet. Du kanskje har haft en flyt, du kanskje har haft en drøm, du har flytet til det, men så tørker din bekke ut. Hva gjør du da? Da må du spørre Gud hvor du skal gå videre, skjønner du? For det er slutt på den bekken nå. Det betyr ikke at Gud har gjort at du ikke skal, at Gud ikke forsørger deg lenger. Nei, nå har Gud en ny plan for deg. Nå vil han at du skal komme videre til et annet sted enn der du var, for den bekken du var vid, den har tørket ut nå. Og det kan gjelde mange ting, det kan, ja, nå er det økonomi vi snakker om, men nå er den økonomiske bekken tørket ut før Elias, det stod ikke der. Så Elias, han hadde ikke mat lenger, det kom ingen fågler, og det var ingen mat heller, og det kom ingen vann, for det tørker det. Hva gjør Gud da? Jo, da kom han i vers 8, i vers 9, bryt opp til Sarepta til, som tilhører Sidon, og drar ned dit. Jeg har befalt en enke å sørge for det nå. Så nu vill jag, men Gud, det var mye bedre. Her kom den ravnar med mat og brød og kjøtt. Det var ju fantastiskt, det var ju jättedigg. Jag kosar mig här för mig själv som alla profeter oftast gör. De liker i sitt eget sällskap, känner du. Men Gud tänkte, nej, nu ska du komma och hjälpa en enke istället. Och så ska hon bli dig till hjälp och du ska bli henne till hjälp. Så nu kommer en ny kilde. Jag är fortsatt kilden din. Men kilden kommer komma från ett nytt sted nu. Nu är det en enka som kommer att försörja dig. Amen. Och så gjorde han det. Och hon fick ju mer än nog. Och han fick mer än nog. Och så var det där kilden var. Vi flyttade oss som sagt till Skedsmo. Gick på bibelskola. Jag gick på ledarlinjen. Linje gick 2 år. Så fick hon jobb på grundskolan. Vi var i Spanien på ferie. Och så fick hon en matförgiftning där. Artrit i hela kroppen. Det vet du vad det är, Mårten. Tack Gud för att det inte är det. Vi vet vad det var, men det är inte längre. Men Linne fick artrit. Och då har hon ju gått på skola i 2 år. Och då får du inte betalt när du blir syk, känner du. Så hon blev syk och fick inte lön ifrån NAV. Det är klart, du får inte lön från NAV. För du måste jobba i 24, jag vet inte, 28 dagar plus en dag. Varför säger de inte 29 dagar för då? Men de säger 28 dagar plus en dag ska du jobba. Det är typiskt av byråkratin. Säg 29 dagar. Nej, 28 plus en måste du jobba. Så Line, hon fick ju ingenting då. Och jag har ju varit säljare. Då har jag jobbat med salg som var sån här långsiktig salg. Så det kunde ta ett år för salgen. Det kryper. Jag vill ha salg hela tiden. Helst 4-5 om dagen. Men det var inte på den måten jag sålde där, så var det inte det. Så jag började söka efter ny jobb. Jag måste ha en ny jobb. För nu har Line ingen intäkt. Vi har gått på skola i hon i 2 år och jag 1 år för det. Så det var inte mycket igen. Och då ibland så tar man egna initiativ ibland på gott och ont. Eller hur? Så jag började en ny jobb 9 november. Skulle ansätta säljare fram till nyttår. Och från nyttår så skulle vi ha de säljare ut och jobba. Line kom tillbaka på jobb, så det blev bättre. Hon blev frisk från den där djävulskapen. Artriten kom ut och har inte kommit tillbaka heller sedan 2008. Det är fantastiskt. Men då i romhjulen, fått jobb, har fått en bättre jobb hade jag fått i romhjulen.
Så kjører vi hjem til Sverige. Når jeg kommer hjem, så har jeg fått rekommendert brev at alle selgere jeg hadde ansatt var sagt opp, og jeg var sagt opp fra første i første. Det er hyggelig. Nei, bekken tørker ut, skjønner du. Da kommer en ny bekk. Bekken tørker ut, men da åpner Gud en ny dør, skjønner du. Det spiller ingen roll hva som skjer. Han har kontroll. Og jeg sier ikke at jeg slår meg på bryst og ser hvor det fungerer. Men det er sånn her det har fungert for oss. Tankene kom, hur ska det gå? Men de försvann ganska fort. För det är han som är vår försörjare. Han som tar hand om oss. Det är han som ska betala mina regningar. Sen såklart så gör han det igenom oss. För han vill signa våra händers verk. Det är inte det vi snackar om. Men här skedde det något jättetråkigt. Så fick jag en telefon. Jag hade sökt på en annan jobb. Förutom den jag fick då från 9 november. Och de ringde upp. Jag ska nu börja. Jag kan börja med en gång. Så började jag där 14 januari. Så jag fick jobb på 14 dagar. Och då fick jag betalt från min gamla jobb. Från det. För de kan ju inte bara se upp folk. Jag hade då full lön från dem. Plus att det gick väldigt bra på den jobben med en gång. Så jag hade dubbel lön i januari. Istället för att jag trodde jag hade noll i lön. Så fick jag dubbel lön i januari. Så var vi på ett möte på OKS då, för vi gick där. Alla upplevde tiden med Thomas och Micke, allt du tar i fram till nå, det ska bli till guld. Det liker jag. Och det var en bekräftelse, för jobben var egentligen, för att säga det på svensk, skittråkig jobb. Du hade inte överlevt en dag, ska jag lova dig, för så tråkig var det. Men den drog in något sinnssykt med pengar. Så det fungerade väldigt bra. Men det var det näst tråkigaste jobbet. För du sa samma sak om igen 100 gånger per dag. Och det gjorde jag 7 år. Men Gud satte mig där. Gud sa att jag skulle ha den jobben. Och helt plötsligt så flöt igen. Jag har då varit som sagt säljare. Jag fick då kontrakten där. Att jag fick fri all jul, all påske, all vinterferie, all höstferie, alla klämdagar. Så var första maj, tisdag, så hade jag fri på måndag, skärtorsdag, alltid fri på fredag. Så det fick jag, det var kun jag som fick det. Jag hade kontrakt på alla de tingen, så jag hade fri ganska mycket. Linje jobbade på skola, så vi hade mycket fri. Vad gör du på fritid? Då reser jag och präker, känner du? Så då var jag på Filippinerna, jag var i Pakistan, jag var i Indien, jag var i Afrika. Vem betalade det? Jag betalade det själv. Jag behövde ingen som stötte mig, för det gick ju så bra. Jag var på Filippinerna, alla pastorer, 30 pastorer och ledare. Du betalar resan tills vi ska dit, du betalar uppehåll, du betalar maten, du betalar din egen resa. So what? Det gör ingenting. Gud har fyllt på. Kilden är på. Så var det en upplevelse, var det en törket in någonstans, så Gud, vad är kilden då någonstans? Kilden är självklart Herren, det måste du känna, men var kommer den komma ifrån? Ska du byta jobb? Ska du få en annan flyt? Ska du komma in på något annat? För det är nåde, så du har mer än nog till allting, för du ska vara en kanal för hans välsignelse. Men jag liker inte så mycket att prata om pengarna. Det här är den enda gången vi har pratat om pengar. Jag tror inte jag snackar om ekonomi på så mycket i det hela. Men det är så viktigt att komma in i den här flowen, den tankegången. För Gud önskar att menigheten ska ha mer än nog till all god gärning. Du och jag, vi ska ha så mycket pengar till all god gärning. Så att vi kanaler för all god gärning. Så att vi har mer än nog så vi kan hjälpa människor. Tycker att vi ska bygga upp vårt eget kongerike? Nej, han är kongen. Men när du har den hållningen så kommer han att välsigna dig också. Men jag har varit förkynnare samtidigt i alla år. Varit ungdomsledare i Stavanger, ungdomspastor där. Startade som sagt menighet i Brønnøysund. Aldrig haft betalt, alltid haft full jobb vid sidan om. Men så kände vi nu sist år i juni. Så sa Herren, skriv ner det på telefonen. Från nu av ska jag ta med dig på ett äventyr. Och gå på vannet samman med mig är lätt. Det är kul. Ja. Och det har varit otroligt lätt alltså. 14-15 månader så har det bara funkat lätt. Och då har vi då gått från... Jag har mist 80% intäkt. För jag gick ut i tro, för nu ska jag präka på fulltid. Men det spelar väl ingen roll. Det är inte jobben min som är min kille. Det är han som är min kille.
Det er han som betaler. Og det er han som sa at han skulle ta med meg ut på et eventyr. Det var han som sa at det skulle gå lett å gå på vannet. Og det har vært utrolig lett å gå på vannet. Det er jättelett å gå på vannet. Det är jättelätt att gå på vannet sammen med Herren. Fantastiskt. Vi ser tillbaka, vi pratade om det här i sommar, fann den här jag hade lagt in på notater på iPhonen och så bara det var det du sa här. Du vi såg tillbaka och det var i juni, det hade gått akkurat ett år. Det har ju gått jättelätt. Har haft allt vi kunde. Jag har inte tjänat så jättemycket. 80% lavere lön, det är ganska mycket det, eller hur? Det är stor forskjell. Men det har gått väldigt bra. Så Gud önskar att du ska ha mer än nok. Gud önskar att du ska ha det du trenger så att du kan vara välsignelse för alla andra. Det är nåde mer än nok. Det är nåde till hjälp för dig, nåde till hjälp för andra. Vi är kanaler av välsignelse för andra människor. Vi reiser fram och tillbaka av nåde nu det halvåret. Så jag har fått möjlighet att komma hit till Mysen med en haft 10 söndagar och haft 6 dagar med bibelskola. Så jag har varit 16 dagar på ett halvår. Och det är klart att jag har varit välsignelse båda vägar, hoppas jag. I alla fall har jag upplevt det. Och det är klart det är en del av det som gör då att jag har haft, för det är det jag lever av, eller hur? Och så öppnas nya dörrar, nya platser. Men jag har inte ansträngt mig så jättemycket. Men Gud öppnar. Och jag tror på det som står i andra Korinthierbrevet 3, andra Korinthierbrevet 9, det du sår får du hösta av. Och jag vet, jag och Line, vi kommer aldrig ha lite pengar. Vi kommer aldrig ha mangel på pengar. Kommer aldrig ha det, varför då? För jag har investerat så mycket i hela mitt liv hos han. Ja, men då beror det på dig. Nej, det är Guds välsignelse, det är Guds nåde. Och hans nåde har gjort att jag har kunnat gjort det här tingen. Och så har jag följt hans ledelse i de tingen. Så därför vet jag att vi aldrig kommer att mangla någonting whatsoever. Någon kanske tycker det är fräckt att säga. Det sa jag sist år och, eller före vi gick ut i fulltidstjänste. Så sa jag samma sak och det har funkat allikevel. Så ja, men det är lätt för dig att prata. Nej, du vet inte vad som är lätt att prata. Du känner inte oss. Du vet inte vad som har skett. Du vet inte vad som, men det har varit jättelätt. Så Gud önskar att det ska gå bra även på ekonomi. Gud vill att du ska ha mer än nok. Vi känner vår Herre Jesus Kristi nåde. Han var fattig. Han var rik, blev fattig för att du vid hans fattigdom skulle bli rik. Han önskar att du ska ha mer än nok så att du alltid i allo har allt i fyll, står det på svenska. Och överflöd kan ge till allt gott verk. Det var Gud önskar. Jag har inte gett till allt gott verk, men det är drömmen, det är målet. Att kunna ge till allt gott verk. Jag har en fälles vän, Peter Janggren. Jag har rest mycket med Björn Hemstad. Så Linne, jag har haft ett mål. 250 000 kostar en kampanj att Björn Hemstad har. Då är det uppföljningsmaterial, det är resa. Och det blir cirka 100 000 frälst på en sån kampanj. Det är vår dröm som vi har. Den ska vi inta. En dag ska vi skriva en check på 250. Det finns inte checker, men vi brukar nätbanken. 250 000. Det ska bli så kul den dagen. Och tänk dig då hilsa på alla de 100 000 i himlen nästa gång när du kommer dit. Tack för att du gav, tack för att du gav, tack för att du gav. Yes, tack ska du ha! Det var bara Gud som gav det, så det var bara hans nåde det också. Amen. För det var han som gav det utgångspunkt. Jag äger ingenting. Han äger allt. Jag har inte en krona. Han har allt. Han är förvaltare. Jag förvaltar med hans rikdom. Men jag har mer än nog för att han är så god. Därför kan jag vara en kanal för det också. Tror du på det? Tror du på mer än nok? Vi ska se menigheten. Och jag tror Amazing Grace och nåde generellt överhuvudtaget. Det kommer att vi kommer lösna mer på en annan måte. För Jesus var stör om Gud. Så högt älskade Gud världen att han gav. Han gav. Varför gav Gud? För han förväntade en höst. Det är något som vi har slutat med också. Vi ger inte för att få. Jo, du ger visst för att få. Jesus gav, Gud gav Jesus för att få dig. Gjorde han inte det? Han gav Jesus för att du och jag skulle bli frälst. Så vi ger, men vi har inte det som huvudmotiv. Vi ger för att vi älskar. Men vi tror nog att Gud kommer att ge tillbaka. För det du sår får du hösta.
Er det noen som er bonde her? Fantastisk. Lise, wow. En bonde, ja. Har du at du sår og høster og sånn også? Line Odens jente, ja. Sår du dårlig, så behandler ni jorden godt? Fikser ni med gjødsel og greier? Det er derfor det lukter sånn. Nei. Så, på Jæren sa du, det lukter penger, sa de på Jæren. Når du var gjødsel, det lukter penger, eller hur? Men du jobber med det, du tar hand om jorden. Du fixar redskapen, håller dem i tipptopp stand. Du fixar det, så sår du på vår tid. Och så höster du efterpå. Och hösten är bättre än, är större än det du sådde. Ja. Men då är det viktigt, var sår du någonstans? Det är också viktigt. Här är ett sted, för exempel, det här är inte ett bra sted att så i, för exempel, om vi snackar om så. Men var sår du? Jag ska inte ta upp ett offer till Amazing Grace. Men var sår du? Hvor får du din mat någonstans? Går du och spiser på Feinschmecker? För nu har du varit på Feinschmecker i 2 veckor. Du går inte och betalar då på McDonalds. Nu har du varit här 2 dagar och fått Feinschmecker mat, vet du. Guds goda mat. Guds goda nyheter. Nåde från oss allesammen, va? Då sår man där man får mat. Du betalar maten när du spiser. Men så har vi oftast en skyld för att jag har gått i den här menigheten i alla år. Den förkynner inte evangeliet. Den hjälper ingen. Men jag må ju ge det, för det är där jag går. Ja, men vad gör du då? Då sår du i sinnssykt dålig jord. Och din höst kommer bli sinnssykt dålig. Det kommer, ja, men Gud ser till hjärtat. Tullprat. Han sa att du ska så i god jord. Kan du inte säga amen, så säger jag oj, tack. Det är jätteviktigt. Det finns ju ingen ens bonde. Nu har vi en här, Lisa. Hon såg ju inte på asfalten. Men så dum är ju ingen bonde. Men kristna är tejta i skallen. Men det är inte det. Så jag hjälper att väcka upp det som inte är tejt som bor på insidan. För du har ju kristi sinne, eller hur? Det betyder att du är smart. Säg jag är smart. Då sår du, och går du här i meningen för att det blir mysigt, då kan du med gott hjärta så, för här kommer det bli en god jord. Eller god jord, det kommer bli en god frukt. Det är helt överbevist om. Vi vet detsamma i vår menighet på Åskarna. Vi har bara bra möten där. Varför då? Det är stort sett jag, Lars och Henning som präkar, som sitter uppe. Och vi präkar alltid bara bra. Vi har bara goda nyheter. Vi har bara Guds nåde. Vi har bara det som lyfter. Ja. Och det betyder, då kan du så där, du kan veta garanterat du kommer att få en god höst. När den kommer, det kan ta 1 och det kan ta 5 och det kan ta, jag har inte pejlen, det är inte min jobb, det är hans jobb. Men han har lovat att han ska försörja dig undervejs. Han har lovat att fylla alla dina behov. Icke alla dina begär, står det inte. Men han har lovat att fylla dina behov. Och Gud har lärt mig mycket via jobb och de tingen. Och var flink på, vad brukar vi pengarna på? Vad kan vi spara på? Det är mycket bättre att spara en hundring än att tjäna en hundring. Varför är det bättre att spara en hundring än att tjäna? För på hundringen du tjänte må du betala skatt på. Men hundringen du sparte har du aldrig betalt skatt på, så den är mycket större än hundralappen. Ja. Ring till försäkringskapet, ring till strömsällskapet, bytt, gör allting, få ner kostnaderna, få bort allt tull du inte tränger att ha av utgifter, få det ner, ge bort det. Och hvis du inte tränger de pengar du sparar på försäkring, ström och allting, ge det till mig. Jag tränger det. Känner du? Ja, men jag har inte behov för det, nej, okej, nu har du så mycket pengar. Så jag har alltid varit nöjd på sådana i alla år, bara följt med, vad kan du spara in pengar på, vad kan du få ner kostnader på? För det är ingen vits att betala mer för något du kan få lika bra på ett annat sted. Ström är ström. Ja. Ja. Är det inte sån? Om du får billig ström eller dyr ström, ta den billiga, för ström är ström. Det är till och med en svält känner det. Ja. Mobil är mobil. Nett är nett. Och vett är vett. Det har jag aldrig sagt för det var bra. Så det är så viktigt. Vad brukar du? Det du förvaltar. För du är satt och förvaltar det Gud har lagt i dina händer.
Hvordan forvalter du det? Forvalter du på? Jeg er ikke her for å legge byrde på. Jeg er her for å vekke opp en ny tanke. Hvordan forvalter du det du har? For Gud ønsker gode forvaltere som forvalter så at det blir mest mulig igjen av det Gud har lagt i våre hender. Er det ikke sånn? Så hvis du forvalter og sparer en 500 på strøm, en tusenlapp på forsikring. Jeg har vært borte i sånne som har betalt nesten 500 i måneden bare på forsikring. Strøm et par 300. Det er oppe i en tusenlapp nesten i måneden. Det er 12 000 i året. Det er mye penger spart. Er det ikke det? Nei, det var ikke så mye. Nei, men da har du for mye, vet du. Da må du begynne å gi, skjønner du. Ja. Jeg tykker 1000 kroner er veldig bra. Betaler det til Telenor eller til Hafslund eller hva som helst. Strømselskap, Vattenfall. Nei, det er ingen vitt. Det er bedre at du har lav kostnad så du kan ha mer å gi i stedet. Sånn har vi tenkt og pratet så lenge som vi gifte oss. Og sen er Gud så god, vet du, så han har overøst oss med økonomi for at det har gått veldig bra. Snakket med Tor Ivar, han visste. Hans bror hadde jobbet i samme selskap som meg. Vi var 600 selgere i Europa da jeg jobbet kontor og datarekvisiter. Jeg var nummer 5 i Europa. Så jeg vet, jeg kan selge. Jeg får telefoner, jeg kan bytte jobb i morgen. Jeg kunne haft 1,5 millioner i lønn i morgen hvis jeg vil. Men jeg vil ikke ha det. Jeg skal forkynne evangeliet. Jeg skal forkynne de gode nyheterne. Det er det Gud har kalt oss til. Nå skal jeg gå på vannet. Men jeg hadde fått det. Er det enig vet hva salg er også, eller hur? Visst er det kul med salg? Det er jättekul. Men det, ikke alle skal selge, skjønner du. Men jeg er ferdig med det. For Gud har kallet meg ut i noe nytt nå. Og jeg tror en del av det vi skal se som kommer flyte, Gud kommer tømme verdens rikdommer også over i menigheten. Eller hur? Varför då? För du är förvaltare förhoppningsvis på rätt måte. För vi brukar inte för vår egen digging, vi brukar det för att människor ska bli frälst först och främst. Vi brukar för att vi ska nå ut till andra. Vi brukar, yes, herre, här är det. Låt oss vinna människor. Nu åker det till, när drar det till Ryssland? Fredag. På fredag drar de till Ryssland. Du och Marius. Ja. Fantastiskt, det finns bankkilo där ute, visst är det vill hjälpa till. Kostar pengar, de brukar sina egna pengar, sin egen lomme, så har de en del stöttepartner. Men de satsar för att vinna människor. Den här menigheten är rå på det, de har massa missionsprojekt. Och Odde är vilka arbetsledare för att säga det sånt. Han är säkert den som jobbar mest i hela salen här. Ja? Varför är det en go? Det är en drive där. Han har full jobb som lärare samtidigt som han är ute och missionär. Samtidigt har han pastor här. Samtidigt så är det flyter, eller hur? Men det är mer än nog. Du har styrka, kraft, överskudd. Ja? Är det bra? Så Gud önskar att lyfta taket. Gud önskar att lyfta vår tankegång. Filipperbrevet 4, ska inte ta hela Filipperbrevet 4, men det handlar också om insamling. Vi rycker oftast ut 4:13. Allt förmår jag Herren som gör mig stark. Ja, jag kan göra allt. Eller hur? Har du hört det? Men det handlar om pengar. Paulus säger, jag vet att du var fattig, jag vet att du var rik. Jag vet om både det ena och det här säger i vers 11. Jag säger icke detta för det är mangla något, för jag har lärt mig att vara förnöjd under de forskjelliga förhåll jag har varit i. Jag vet hur det är att vara förnedrad och jag vet och överflod. Överallt i alla ting har jag lärt mig att vara mätt och vara sulten, både överflod och lida nöd. Jag mäktar allt i Herren som gör mig stark. I vad? I att vara mätt eller sulten? Han bryr sig inte om det. Jag är stark oavsett, för Herren är med mig. Så det är en hållning, det är ett hjärtelag. Det spelar ingen roll, men han säger det är mycket bättre att ha mer än att ha lite. Därför säger han vidare. Likväl har ni gjort rätt i att ta del med mig i trängseln. Så det var bra att det hjälpte mig. Men visst det inte hade hjälpt mig så hade jag kört på oavsett, säger Paulus. Men det var bra att ni hjälpte mig. Amen. Och också det Filipper vet att i evangeliets första tid då jag drog ut från Makedonia. Var det ingen annan menet än dera Lena som hade samfund med mig på en slik måte att det var fört regnskap och vigitt och mottatt. Så det var, han hade en menighet som stötte han Paulus, och det var Filippi-menigheten. Den enaste menigheten som du kunde föra gitt och mottatt ifrån. De gav, de supportade han, de hjälpte han igång. Tänk till Paulus själv, chefen efter Jesus nästan. Ja? Den som har varit med och hjälpt att evangeliet nått ut till oss hedningar. Han hade ingen som backade.
Han hadde en menighet. Men han sa, det spiller ingen rolle om jeg er lite eller mye. Alt makt vi er Herren som gjør meg sterk. Det er ikke det som er mitt fokus. Men jeg kommer å gå på uansett. Men det er bra hvis dere hjelper meg. Det var veldig godt, sa han. Det var veldig bra, sa han. Hva sier han videre da? 15. Også dere filippere vet at i evangeliets første tid, det jeg dro ut, ja, det jeg leste, vers 16. For til og med til Thessaloniki sendte dere med hjelpen jeg hadde bruk for både en og to ganger. Ikke så at jeg er opptatt av å selge gaven, men jeg ser etter frukten. Så Gud er ute etter frukten, vi er ute etter frukten. Hva er frukten? Den som rikelig blir godskrevet deres eget regnskap. At du kommer å få en høst en dag. Det er den Paulus så etter. Han så etter at du kommer å høste inn någonting. Derfor var jeg så glad at dere hjelpte meg. For dere kommer å få med tilbake. Det kommer bli en frukt til dere også, sa han. Det var den han gladde seg over. Det var den han var opptatt av. Det är det som är grejen. Vad ser vi? Människor blir frälst. Människor kommer, vi bygger nya menigheter, nya husgrupper. Det sker ting både här och där. Det kommer sprida sig över hela Norge, Sverige, Skandinavien och Europa. Vi kommer se människor bli, menigheter bli plantade överallt. Men det kostar dessvärre pengar. Men det har vi ju mer än nog av. Speciellt på i Norge, här flyter det av olja. Och nu säger jag, men det är oljekrisen nu, tullprat. Det var de skriver bara i blad. Vi har mer än nog, skönner, det flyter. Du må bara hitta kilden din, skönner du? Jätteviktigt att avsluta nu, för nu är det snart slut. Va? Så jag längtar till frukten, men nu har jag allt. Jag har också i överflod. Jag har ett rikt mål, ett av motar för Epafroditus, det ting som jag blev sänd. Fra dere, en god duft, et kjærlighetsoffer, et offer til Guds behag. Og min Gud skal etter sin rikdom fylle deres all trang i herlighet til Kristus. Der står det i svenskan, så skal og min Gud efter sin rikdom i fullt mått og på et herligt sett i Kristus Jesus ge dig allt du behöver. Ja. Så skal og min Gud efter sin rikdom, ikke efter din rikdom, men efter sin rikdom, ge dig allt vad du behöver. Så han kommer däcka dig efter sin rikdom, efter vad han har. Och han har mer än nog. Nåde för ekonomi. Nåde till hjälp på alla plan. Amen. Amen. Make some noise. Det här är viktigt. Jag kanske inte tänkte att det är bibel. Det är evangelister som får vara bibellärare. Det är ganska rart. Varje gång vi har Amazing Grace så är det jag som får vara bibellärare. Amen.